då tänker du på din egen handställning och att du kommer upp och ihop lite grann. Och att du får fram ditt eget bröstben. Så ja. Ja. Och tillbaka lite med axlarna. Bra, det gör inget. Så. Det är bara att han är uppmärksam. Ja, och byter varv. Axlarna, bröstbenet. Bra, rätt. Ja, bra parerat. Bra. Rätt. Duktig. Och sakta av. Bra. Alltså jag tycker det är